De är lite blyga, så jag tror de vill ha en applåd också. Och Anders träffade jag här i natt. Han var ute med sitt spel och det här spelet, det är inget nytt spel. Nej, inte direkt. Det var tillverkat 1927. Ett amerikanskt spel. 1927, då måste det vara något gjort med det, för det kan inte vara helt original, eller? Nej, det är renoverat av berg och dämmar och lite allt möjligt inne i spelet som är bytt om. Och sen gäller det att vårda och använda det på rätt sätt också? Ja, precis. Spela mycket på nätterna i landet. Just det är det som gäller. Både dag och natt ska de användas, dragspelarna, för att hålla sig i bäst kondition. Och det här Neckot där borta, det är inte heller helt nytt, va? Ska jag höra med? Vad är det för årsmodell på det där? Ja, mitten på 40-talet. Ja, så ni kör modell eller instrument, och då ska vi höra, vad ska ni spela av? Anne Lundsvalsen. Anne Lundsvalsen av Paul Johansson, om jag minns rätt. Och det var väl Sveriges största dragspelare, brukar sägas, omfångsmässigt i alla fall. Och sen fortsätter vi med? Till dans med Karlstad, Tesra. Bra där, lite Värmlandstouch på det hela. Kör igång! I don't know.